Tack ska du ha, Alfred! Ska inte du på auktion i Backhöra? Jo, vi ska göra oss iväg nu snart. Den här dagen var det auktion i Backhöra och alla människor skulle dit. För auktioner tyckte de om i Lönneberga och hela Småland. Katthultarna skulle också på auktion förstås. Och Emil ska också med, vet jag. Gå och släpp ut honom, du Ida. Nu har han suttit tillräckligt länge. Ja, vad Emil ska på auktion och göra, det begriper jag inte. Nej, det blir nog bråk ändå, utan att vi särskilt har dit Emil. Om Emil vill på auktion så ska han med. Det är ingenting som du behöver bekymra dig om. Ja, gärna för mig. Tänk lite på hur du uppför dig själv istället. Och framsynt omkring bland folk som du brukar göra. Nu ska du komma ut, Emil. Pappa, köp någonting åt mig på auktionen. Köp och köp. Jag hör aldrig annat. Köpte jag för 10 öre brödsocker åt det alldeles nyss. Till en födelsedag i januari. Har du glömt det? Då, Emil, ska du med eller inte? Åk i förväg nu. Jag kommer efter på lukan. Vad har han nu i kinken? Ja, ja. Det bästa vore att du höll det hemma helt och hållet. Och så se till så ni kommer hem med armar och ben i behåll. Hej då. Men får väl hoppas att Alfred har en tjock skalle som håller där i slåss. För så har inte det, då ska det inte föra på auktioner. Emil behövde pengar. För alldeles utan pengar kan man ju inte föra på auktion. Att be pappa, det var ingen mening med det, förstod han. Så vill han ha några pengar fick han skaffa dem själv. Men hur skulle det gå till? Om du också hade varit barn i Småland när Emil var liten så skulle du veta hur välsignat många grindar det fanns överallt på vägarna på den tiden. Och det var bra för smålandsungarna tjänade pengar genom att öppna och testskjutsarna som for vägen fram. Så du, Emil, du är en grym pojke, du. Ja. Tackar. Du blir ju riktigt rik, du. Emil. Ska du vara hemma och göra hyss? Det ordnar sig nog. Vad stänger du grinden för? Jag måste ju stänga först för att kunna öppna sen. Öppna grinden! Varför låter du inte grinden vara öppen en sån här dag? Jag är väl inte galen heller. Nu när jag för första gången har lite nytta av den här gamla grinden. Inbillar inte att du får någon grinpenning eller inte? På auktioner går det till så, förstår du, att folk ropar och talar om hur mycket de vill betala för en sak. Och den som vill betala mest, han får sängen eller soffan eller vad det nu är man bjuder på. Ja, hit upp, kamrater och vänner, för nu ska vi börja aktion. Och vi börjar med en hammare och ett tång, för det är det här som sätter världen igång. Får jag 25 öre för hammaren och tången här? 10. Det var dåligt. 15 öre. 15 öre, bättre upp. 20, 25 har vi där. 30 har vi där. Något djupare och bättre här nu. 32 har vi där. 35, 40 har vi där. 40 har vi där. Första, andra, tredje och sista gången. Hammaren och tången går till Johan i Knisholt för 40 öre. Thank you.
Ja, så katthuspojken kommer. Det är lika bra att åka hem. Tredje och sista gången. Det går för 23 kronor där till kallningstumpen. Så har vi sen en rejäl soffa här. Vad får jag för den? Får jag bud? 3,50. 4! 4 kronor var det där. 4,50. 5 kronor. 5,50 för jag ska ha henne. Jaha, 5,50. Hon verkar enveten. Bjuder du över nu? Nej, ja, då går det bort för 5,50 till kära mor i pelarna. Där hade jag tur. Vad skulle jag ha en gammal soffa till? Den har vi här. En brödspare. Ja, gott folk, vad får jag för den? Vad får jag för den? Nej, men snälla människor. Baken är aldrig hemma hos er. Va? Jag får väl till minst en 50 öre, va? Det är bjuden! Jag har 50 öre, ja, då går du bort till Emil i Katthult för 50 öre. Fin brödspar. 20 är vi uppe i det. 22 är vi där. Jaså du, Emil. Du ska slå på bakning, förstår jag. En brödspar, det är alltid bra att ha, ska jag säga dig. Ja, men den här gamla asken, vad ska du med den till? Den ska jag ge till Ida. Den är fin, ser du väl? Det är samma. Kyss med den asken, har inte varit fin på de sista 50 åren.